Det roligaste jag vet är att stå på scen. Jag känner mig lycklig när jag står på scen. Man får massa applåder. Jag är lycklig av att stå på scen. Men ibland kan det vara lite nervöst. Vad gör vi nu när vi vinner då? Dela på pengarna så vi får lika. Dela på pengarna? Ja. Ja. Vad vill du göra av din halva då? Att jag köper lätt en nedslagsspel till min gymnastikmatsamling. Vad skulle du köpa? Sån tjockmatta till mina gymnastikmattor. Jaha, som du ska ha i lägenheten? Ja. Ah, vad fräckt. Finns det? Ja. Låten vi ska spela i Talang handlar om att ingen, inte ens vår svenska kung, är perfekt och heter 99%, inte helt 100. Vi är i Formations Life, vi kommer få länge hal. Nu ska vi ta dem. Ja, och vad ska vi göra? Ska vi lyssna eller ska vi vinna? Vinna! Vinna! Det var roligt. Ja, det är det. Jag vill verkligen vinna Talang, för då skulle vi vilja åka på världsturné med bandet. Jag vill finna jättemycket. Jag vill vinna för första plats.